mycket område du har pratat om. Du är i väg och där kommer det att bli mycket grejer. Nu kommer bilen. Nu kommer den tillbaka. Det är Det är så mycket vart här. Bara hålla. Jag tror att det är en ljusgrön här. Det blir så.
Thank you.
Han är ute över mig. Måste vi filma. Jonas, det är kul. Det var ju